Idag har vi kontorsdag här på Stadshuset och börjar jobba lite med budgeten. Det är ju långt kvar till den ska in, det är först mot sommaren. Men jag tänkte ändå att jag ska ta en chans och förklara lite hur vi tänker. Jag får använda mina pedagogiska fuskpengar här. Så här, vi kan säga att de här pengarna symboliserar de intäkterna vi har i Göteborg, skatteintäkterna. Det är ungefär 30 miljarder, säger vi. Och då har vi ju egentligen ett avtal med er i Göteborg att vi tar en del av er lön, de här 30 miljarderna, för att använda och garantera det vi kallar för välfärdens kärna. Det är vård, det är omsorg, det är mindre grupper i förskolan, det är skola och äldreomsorgen exempelvis. Och det är ju allt det där pengarna ska räcka till. Men problemet när man börjar lägga budget är att man börjar satsa ganska mycket på, vi kan kalla det för bling-bling-projekt, sånt vid sidan som egentligen inte har med saken att göra men låter väldigt bra. Exempelvis billigare inträde på museer och badhus lägger vi där. Och sen tar vi en hög och säger att vi lägger det på stora generella subventioner i kollektivtrafiken till exempel. Eller ännu värre, prestigeprojekt som försök med 6 timmars arbetsdag. Och lägger vi så mycket pengar av det vi skulle haft till välfärdens kärna, då har vi inte pengar nog här. Så det vi kan lova redan nu från min sida och Kristdemokraternas sida är att vi kommer att använda de här pengarna i så stor utsträckning som möjligt för att garantera välfärdslöftet. Det är det allra viktigaste för er i Göteborg och det är det allra viktigaste för mig.